Innan jag kör igång och snackar olika bolagstyper här så tänkte jag definiera några centrala begrepp som vi kommer liksom återkomma till i stort sett vid alla filmer här. Och det första det är ska se om vi kan få den där, rättskapacitet. Det här har vi pratat om även i kursen privatjuridik. Och rättskapacitet det är förmåga att ha rättigheter och förpliktelser. Det vill säga att man har rätt att ha en rättighet att äga någonting till exempel. Och att ha förpliktelser, det vill säga att till exempel ha en skuld till någon. Det är en förpliktelse, ett exempel på en förpliktelse. Och rättskapacitet, alltså förmåga att ha då både rättighet och förpliktelse, det har alla fysiska personer från födseln faktiskt. Och även alla juridiska personer, och det begreppet kommer jag definiera alldeles strax här. Så alla fysiska och juridiska personer har alltså rättskapacitet. Alla fysiska personer har dock inte det som heter rättslig handlingsförmåga. Och det betyder rätt att ingå bindande avtal, kan man säga. Och det är myndiga fysiska personer, kan vi förenkla det lite och säga. Och samt de juridiska personerna. Och det här är då en skillnad för att rättskapacitet, alltså förmåga att faktiskt till exempel äga någonting och att ha en skuld, är något annat än förmågan att faktiskt köpa någonting och sätta sig i skuld. Och rättslig handlingsförmåga, ja det behöver du för att ha förmåga att, eller rätt att då ingå ett avtal till exempel, en skuldeförbindelse eller något liknande. Så. Juridisk person då, det har vi också pratat om i privatjuridikskursen. Det är då en icke-fysisk person. Alltså inte du och jag. Du och jag, vi är fysiska personer. Vi är människor. En fysisk person. En icke-fysisk person som har samma rättsliga handlingsförmåga och rättskapacitet som en fysisk myndig person. Det är en juridisk person, kan man säga. Och det är till exempel vissa utav bolagsformerna som vi kommer titta på. Och då betyder det helt enkelt att eftersom de dessutom då har rättslig handlingsförmåga, de här juridiska personerna, så kan den juridiska personen vara en avtalspart. Det vill säga, bolaget har ett avtal med någon eller några. Bolaget i sig har det alltså, inte de fysiska personerna som företräder bolaget, som till exempel ägare. Och det tänkte jag också att vi ska prata lite om, vem som är företrädare. För då är det nämligen så här. Om vi har en, kanske kan rita det här lite. Vi ska se, jag ska plocka fram så jag kan rita. Då ska vi se om jag är tillbaks här och ska rita lite det här med företrädare. Vi tänker oss att vi har ett bolag som då är en juridisk person. Det vill säga inte alla bolag, utan det ska vi ju prata om här snart. Juridisk person. Det har vi här borta. Så. Och det här bolaget vill ingå avtal med någon. Och det begreppet, jag kan ta det begreppet redan nu, för det kommer snart här, tredje man. Vi säger att tredje man skriver vi här borta. Och det kan till exempel vara, ja det kan till exempel vara ett annat bolag faktiskt. Eller en fysisk person skulle jag också kunna. Vi tar det så. Jag hoppas att ni kan se vad jag skriver ungefär. De här vill ingå ett avtal med varandra. Problemet är ju att bolaget här längst borta till vänster som vi då pratar om här nu som vill ingå avtal kan ju inte själv ingå avtal, för bolaget är ju ett bolag. Det är ju ingen som kan prata här, ingen som kan skriva under ett avtal och så vidare och så vidare. Så det bolaget behöver någon som företräder. Och då har vi företrädare. Och vi kommer titta på vem som är
som har rätt att vara företrädare i de olika bolagsformerna där bolaget är en juridisk person. För då är det ju så här, om vi tänker då bolaget längst till vänster och bolaget längst till höger här, de vill ingå avtal med varandra. Men båda de här två behöver företrädare som kan liksom skriva under avtalet och vara de som sköter liksom förhandlingen. Man kan säga att vi har någonstans här emellan har vi företrädarna. Alltså. Och de håller på att samtala fram och tillbaka och så kommer de fram till ett avtal och så ingår de det avtalet. Men när det är fråga om juridiska personer så blir företrädaren inte bunden vid avtalet här sen, utan själva avtalet, ja, det har vi här emellan. Och jag tror att ni känner igen det här lite grann. Och ni får gärna repetera det. Jag har någon film som där jag pratar om från privatjuridiken och affärsjuridiken också förresten, där jag pratar om, ja, det är nog framförallt i affärsjuridiken, från avtalsrätten, där jag pratar om det här med fullmakt. Det funkar på samma sätt. Och så den filmen kan man ju med fördel repetera, avtalsrätt och avtal genom fullmakt eller någonting sånt tror jag den filmen heter. Men det här är i alla fall vad företrädaren gör. Företrädaren är mellanmannen här kan man säga, mellan bolagen när de ingår avtal med varandra i det här fallet då, de två juridiska personerna när de ingår avtal. Eller kan det vara en juridisk person och en fysisk person? Och då behövs det ju bara företrädare på den juridiska personen, för den fysiska personen kan ju företräda sig själv, skriva under avtal och så vidare. Hoppas att det är lite klart där. Då har vi pratat om begreppet juridisk person och tredje man här i samma fina ritning. Jag går tillbaka till min presentation. Då ska vi se, då var vi här igen vid presentationen. Då som sagt var så ritade jag vad en företrädare är och vad en tredje man är också. Och då sa jag ju att det är den person som finns, den fysiska person som finns mellan, som mellanman säger man, mellan till exempel två juridiska personer när de ingår avtal med varandra. Då måste det finnas företrädare på båda de juridiska personernas sidor. Är det så att det är en fysisk person och en juridisk person så behövs det bara företrädare för den juridiska personen. Bra. Som sagt var, repetera gärna de här begreppen lite utifrån kurslitteratur, utifrån Google-sökningar och om det är så att till exempel det här med företrädare och så kan man ju behöva repetera även fullmaktslektionen ifrån avtalsrätten. Bra, sen kör vi igång med lite de olika bolagsformerna tycker jag.